Barn. Hela helgen lång så hör man glada toner. Ingen kan ta miste på att stämningen är bra. Inte vill man missa detta för miljoner. När man hör musik då blir man alltid glad. Här hör du Arve spela munspel, andra spelar durspel. Norskarna har kommit hit, jag hoppas att de trivs. Dragspelen går varma, må solen sig förvarma. Men det vet vi ej när denna visa skrivs. Ut i alla tider har vi samlats kring musik. Tänk vad mycket sången kan berätta. Barn, vi såg de vita lamm och ekorr satt i gran. Lärde vi oss alla som små barn. När vi föds till jorden livet tar vi upp ett skrik. Det kanske inte är vackert men om detta kan man nästan säga livet börjar med musik. Tänk på det ni stora glad musikpublik. För nu så är det fest och glad musiken ljuder. Ute i varje buske, även inne på lokal. Man träffas och man trivs med vad musiken ljuder. Och på kvällen sedan blir det riktig bal. Så där sa. Och jag har ju med mig Kristin Månsson och Ulla-Britt och Thomas och... Det är bra att ha kompisar. Nu ska vi tro på sommaren. Kortaste, blekaste vintersol finns en decemberdag. Kallas för tommaste vilaren för att hans tro var svag. Han skulle aldrig någonsin trott på en solen vår. Ändå förvandlas vintern till sommar vartenda år. Allihop, jag tror på sommaren. Jag tror på sol igen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarljus med peppar och med lindasus. En spelar man med sin fiol och luften är fylls av kapprig fol. Midsommarafton, natten lång, kärlek och dans och sång. Solen som börjar varma upp och ner på en gång. Pojken med flickans hand i sin viskar och får till svar. Löften han är gott och hoppas på under det år som var. Jag tror på sommaren. Jag tror på solen. Jag pyntar mig i blå kravatt och hälsar dig med blommig hatt. Jag tror på dröm om sommarhus, om teppa och lindasus. En spelman med sin fiol och luften fylls av kaprig fol. Tack ska ni ha som sångare. Otroligt, vilken kör man kan hitta i hallen. Nu ska jag presentera programlederskan. Från Västbyn, säger jag. Det är fint där, tror jag. Jag har hört talas om det. Vart är det då? Ja, men kom hit. Okej. Då var det dags. Tror det är som Bullerbyn, Västbyn. Ja.
Är det så? Ja, det är mycket jul där och högt och fint. Just högt och trivla där. Nej. Nu ska man ju klippa med så Berit. Berit, heter hon. Berit Bertilsdotter. Och kan du tala om Lotta varför vi får äran att komma hit? Vet du någon där du? Men jag måste presentera henne först. Lotta Andersson. Inte alls som kanske vet vem du är. En viktig person i Glamusik Alliansens styrelse som roddar och kämpar för att få till något sånt här stort evenemang efter den där pandemivilan där folk försvann ut i periferin på något vis. Det är svårt att ta omtag, men det här gänget, de klarar det. Ah, det är fantastiskt. Och jag, det är någon Åke Bengtsson som är känd då. Kända han. Kan du kliva upp du och rösta ihop? En annan har sitt förut. Men man hoppas det är några nykomlingar här också. De vet ju inte allt som har gett ju tala om. Men nu kommer jag till att... Ja, just det. Ja, det kom det bland både svenska och jämska. Där får stå ut med din. Och det man har sett nu...